Tillbaka till styrketräning. Tillbaka till styrketräning. Det här programmet är till för dig som är ganska ny i gymmet, för dig som har varit på gymmet tag men inte vet vad du ska göra, eller för dig som varit borta från gymmet länge. Det är fokus på att lära sig baslyften, och i det här fallet då marklyft, bänkpress, knäböj, militärpress. Du ska lära dig dem, du ska bli trygg i dem. Du måste inte kunna göra en fulldjup knäböj. Det räcker att du kan göra en knäböj i rörelsen, den behöver inte vara ända ner, så kan du jobba på att komma ner under programmets gång. Med det sagt så är det viktigaste inte heller att du ökar ditt max under de här 6 veckorna. Det viktigaste är att du kan göra övningen mer kontrollerat med en fortfarande tung vikt. Kanske vikten går upp, det är jättebra. Går vikten ner men utförandet är mycket bättre, då är det också ett stort steg i rätt riktning. För att kunna bli starkare måste man lära sig att hantera rörelsen man jobbar i. Det här är ett 6-veckorsprogram med 4 pass i veckan, och varje pass börjas med 1 baslyft. När det här programmet är klart kommer du också, om du vill, få testa ditt nya max. Så sista veckan så kommer du få göra så många reps du klarar på en given vikt. Den här vikten knappar du sen in, och så många reps du klarar på den, för att få ett estimerat max. Det här maxet är då där du ska satsa på att klara, som det läggs upp en plan för hur du ska ta dig till. När du har gjort det kan du börja om med programmet igen. Eller gå till nästa del i den här styrketräningsprogramsserien som är tillbaka till styrketräning del 2.